4168 eller 5232 ser ni holken här. Vilken volym har fågelholken svarat i kubikcentimeter? Ser ni 2? Som jag räknar först, volym 1 ser jag kanske där och volym 2. Som jag räknar volym 1, det är en prisma eller rätt block heter det. Rätt block också en prisma med rektangel som bas om man säger så. Okej, så har vi B multiplicerat med H. Så har vi A multiplicerat med B multiplicerat med H. Vår A är 14. B är 14 också. Och vår höjden är 16. Skulle svara i kubikcentimeter. Så har vi 14 i kvadrat multiplicerat med 16. Så har vi 3136 kubikcentimeter. Nu ska vi titta på V2. Det är en pyramid. Så har vi stort B multiplicerat med H dividerat med 3. Stort. Eller har vi A multiplicerat med B multiplicerat med H dividerat med 3. Så vår A är exakt samma som vi har här. Vi har 14. Och sen vi har 14 igen. Men höjden är det bara 11,15. Dividerat med 3. Så har vi kubikcentimeter där nu. Så har vi 14 i kvadrat multiplicerat med 11,5. Dividerat med 3. Så har vi 751,33 där. Kubikcentimeter. Så volymen då. Fågelholken heter va? Holken. Så har vi 3136 kubikcentimeter. Och därmed 751,33 kubikcentimeter. Så får vi 3136 och därmed 751. Det är cirka 3887 kubikcentimeter. Ungefär. Omvandla volymen till liter. Så den här är ungefär. Det är ungefär 3887 milliliter. Och det är 3,887 liter. Därför att 1000 milliliter är en meter. Så 1, 2, 3. Och det är ungefär 3,9 liter. Mm. Men om vi omvandlar den här till 4000 kubikcentimeter. Och det är exakt samma där. 4000 milliliter. Och det måste vara den här är ungefär 4 liter. Vad säger er bok? 3900 skrev de där. 3,9. Ja, jag behåller den här 3,9. Så suddar jag bort allt den här. Så. Jag behåller den som jag har skrivit först.